Thank you.
det är ännu vägen jag har valt. Min förtröstan långt bortom orden som har visat en liten bit av den himmel jag aldrig fått. Jag vill känna att jag lever all den tid jag har. Ska jag leva som jag vill? Jag vill känna. Lyser det in
kommer.